Uppgift 2. På en skola finns 140 elever i 24 olika klasser. Vid en stickprovsundersökning fick 5 slumpmässigt utvalda elever i varje klass rösta om ett förslag från elevrådet. Av de utvalda eleverna svarade 75 stycken och av dessa var 80% positiva. Hur stor var populationen stickprov respektive bortfallet? Vi tittar. Populationen, 75, skriver jag här kanske. Så, stickprovet, det ska vara 24, 5. Om det blir särskilt 24, så 5, det blir särskilt 24. Så har vi 20, 10, 120. Här är 120. Bortfallet, 75 stycken bara som har skrivit, som har svarat, så har det 45 bortfallet. Ja, en undersökning av bortfallet visade att där var endast 40% positiva. Hur många procent av skolans elever var positiva till förslaget om man hänsyn till bortfallet? Så har vi 180%. 75, multiplicerar med 0,80. Så kan vi multiplicera den. 75, multiplicerar 0,80. Så har vi 60, som är positiva egentligen. Men vi har också bortfallet 45 stycken som är bara 40, 0,40 som är positiva. Som händer? Vad är det som ljud som kommer? Så har vi 45 multiplicerar 0,40. Så är det 14 stycken. Så har vi 68. Det är bara 78 som är positiva av 120. Så har vi 78 dividerat med 120. Det är 60. 0,65 eller 65%. 0,65 eller 65%.